tror det här är en sån här bolle som man bakar. Vad är det du ska laga till idag? Jag ska laga pizza. Och det ryktas att du är en specialist på pizzabunn. Ja, det har jag lärt. Ja. Men den här, hur ska den verka? Ja. Kanske du måste ringa mordi? Nej. Där. Men den ska ju... Kanske den ska ut. Den passar där, men då får vi inte bollen på. Så då går vi ska göra det igen. Det är öppen lösning. Det var rart. Ja. Kanske vi måste stoppa filmen där så jag ska visa dig hur ska vi göra det. Ja, efter lite faglig diskjockeyhjälp så fick han Kolbjørn på plats scratch-eltern i maskinen där. Scratch-eltern? Ja, det är scratch-eltern. Nu må vi ha salt. Salt må vi ha. Ja. Hvor är det? Salt. Jag tror vi kan låna salt hos Jens. Helt säkert. Vitlökssalt med spiss finish. Nej. Salt. Fan du. Yes, Joso. Joso var... utan jod. Joso. Okej. Okay. Det må vara Möllerens. För något annat vi kan bak med. Så tar du kveitemjöl upp i här. Sån. Skulle vara sån cirka till 3 pizza bunna. Och så tar med jär. Och då ska vi ha en luft i dig. Tar med 2 jär. Så. Och ja, hur ska vi vaska näbben då? Det är viktigt att få med. Ja, det kan jag bli vittna att du gjorde det. Och så tar vi lite salt. Lite salt bara. Ja. Det var det. Och så man har blandat det törre och nu har vi lite socker. Här är lite. Så. Och så må vi ha vann. Det må vara inte varmt, för varmt. Där. Må inte dra fjärran. Stejen är på tur upp och ta en folkhörn. Ja, ja. Det blir bra att vänga. Hur är du på konsistens? Nej, jag tror han är bra nu. Ja. Kosa här. Så här. Det skrik så mycket. Nej. Inte det. Det bara så här. Typ. Tynna skivor. Du är lite sån sensuell med löken. Det var ingen skrikning. Vi kör den i fina, tynna skivor, ska vi lägga dem på pizza. Ja. Jag likar inte lök. Ja, du må äta lök. Vi är vuxen, ät lök. Vi är vuxen, ät lök. Ja. Du brukar alltså ninja-metoden? Ja. Ja. Det är inte att slå dig, på en stor mokka. Jag står nu här med tjocken banken! Yes, let me show you day one, you see? And welcome to day two. It's day two in the pizza oven. And it's a skinny day. And it's a happy day. Baby got sauce. Your baby ain't sweet like mine. She got sauce. Ja, nu är det alltså gått över på delen styling. Ja, nu är det styling och då är det pulsor som ska på
Og da er det om å slenge det litt sånn nonchalant ut på pizzaen. Sånn. Se der. Se, så lager jeg et sånn system. Det. Ja, pizzabjørn, du har en fin måte å strø kjøttet på. Ja, bruker jeg sånn der fiskeredskap. Ja. Det for det skreises opp, så dette da en skreikjøttepizza. Skjønner. Er det han Brian som har ja, lært deg? Ja, Brian Arne. Ja. Så vi er litt crazyere, vi har en pepperoni der. Ja. Da er det innsettet i! Men det er barnelås på det her. Nå sliter jeg. Ah, ja. Oi, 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 oi. Ja, har du en spesiell måte å sette ja, inn på? Det er om å senke skuldrene. Ja. Og så er det om å sløye dem. Sløye dem jevnt, kanskje? Jevnt. Ja. Og så er det å lukke igjen, for å sjekke. Ja, uten å klemme fingrene. Og så er det å tenke at vi setter i andre. Og det er nummer én. Så er dette nummer to. At vi må ta dem ut i samme rekkefølge. Ja, denne skal stå et minutt lenger. Denne her er jo for lite. Å, dæven! Den passer ikke, så da må vi finne en ny trise! Ja, pizzabjørn! Ja, det er bra det! Så! Ah. Dere så dere nå ikke bli innbult. Hæ? Ja, dere er jo gran, så det er jo bare å få i dere litt, tøv i dere litt pizza. Er du fornøyd med bakerversket? Oi, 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 den var god, den var god.